På gården till den forna skolan i Theresienstadt väntar en hop människor tåligt utanför dörren till den stora gymnastiksalen. De väntar på artisterna som först måste in i salen. Sedan skulle det bli svårt för dem att ta sig in. Rafael Schächter kommer med hela ensemblen. Man hälsar honom varmt och otvunget. Så som goda vänner som dagligen möts på gatan hälsar på varandra. Här existerar inget avstånd mellan publik och artister. Ty alla är fångar i ett och samma läger. Känner Rafik, spelar ni något vackert? Ropar de till dirigenten. Ingen tilltalar honom på annat sätt. Så känner honom hela gettot. Den undersätige mannen med glasögonen. Sätt igång bara. Hörs det uppmuntrande från alla håll. Och artisterna småler och nickar. Men ni ska inte bli besvikna. Schächter öppnar dörren. Artisterna stiger in och går direkt till sina platser. Här finns inga podium. Bara en upp- och nedvänd låda får tjäna som dirigentpult. Schächter stiger upp och ser hur salen sakta fylls. Dirigenten vänder sig så till de medverkande. Alla är på sina platser, men Schächter börjar inte omedelbart. Han är för upprörd och måste först lugna sig. Med stolthet betraktar han den mäktiga körens slutna led. Sveper med blicken över orkestern, över solisterna på bänken. Han ser in i upprörda, glänsande ögon. Blicken snuddar vid var och en, uppmuntrar. Slutet på den långa förberedelsen är inne. Vi har lyckats. Och nu försöker vi gemensamt rycka med oss åhörarna och uppföra verket så att de aldrig ska glömma det. Han lyfter taktpinnen. Det blir tyst i åhörarsalen. En märkvärdig tystnad. Ovanlig för lägret. Inte de tomma väggarnas tystnad eller den undertryckta fasans, utan en tystnad fylld av bävande väntan. De älskandes tystnad i väntan på den första smekningen. Taktpinnen hade rört sig omärkligt. Nästan ohörbara dallrar de första tonerna av Verdis requiem genom salen.